Emil, vart är du någonstans? Ta det lugnt allesammans, jag är här. I dagens video så spelar jag och Jennifer skräckspelet Five Nights at Freddy's. För några veckor sedan så hade vi en 9 timmars lång stream där vi körde hela spelet från början till slut. Och det här är första klippet från den streamen. Men innan vi kör igång så vill jag bara be er allesammans att snälla prenumerera på den här kanalen och gilla klippet. Nu kör vi igång. Goddamn! Goddamn! Nej men titta. Det här är inget skräckspel. Nej. Det här var ungefär. Han är längst fram. Det är Freddy! Oh my god! Oh, det är Han känns inte läskig alls. Och kom, vem är det där? Det är boxningsmannen! Boxningsmannen! Alla vet att basisterna i banden är alltid de snyggaste, för det är det lättaste instrumentet att spela. Så då kan man ta en attraktiv person. Ja. Och då väljer man ju ingen annan än boxningsmannen! Okej, vad händer nu? Nu är vi... Jag tror vi är i hans Warning. Nej! Åh, nej! Freddy! Han dog. Klarade vi det? Ja, jag antar att det var slut. Nej, nu händer någonting. Showtime already. I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete. Shh. Will you shut up? Who said that? I did. Down here. Down here. I still do not see you. Vem är det som... Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside. Okay. Det känns som ett... Så det sitter någon inuti. Ja, det gör det ju. Birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area. Okej, så det är ett barn som har krypit in i Freddy typ. Aha, jäklar. Och nu går jag ut. There you are. Är det vi som är barnet? Ja. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you? Kan jag se mig själv i spegeln? Där är du. Gregory, okej. Härlig liten kalufs på den. I will notify the main office. Connection error. I cannot connect to the main network. It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds Vem då? Jag vet inte. Who is looking for your mother? Your mother? I hear footsteps. Nej. Va? Nej, vänta. Nej. Look out the window. Nej. Nej, men gud. Jag vill inte. Är det där inte? Jag tror att det här måste ju... Är det det? That is the security guard. She can help. Okay, det är en security guard bara. Trust her. Nej. I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly? Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch. Oh my god. En novelty. Är det en ny klocka? Ta den. Jennifer, du har också en ny klocka. Ah, ja, det har jag. Inte på mig nu dock. Goddamn. Den ser exakt ut sådär. Ja, det är exakt. Det är den. Mm. Det här var det jag gjorde igår message. När jag fick tag på min lilla klocka. Okej. Okay. Nu har vi fått en klocka. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now. Okej, så vi har fått ett meddelande här från Freddy då, som säger att han ska hjälpa oss ta oss till utgången. Ja. Men han kan inte lämna det här rummet, men han ska liksom guida oss. Okej, men då ska vi bara dra då. Ja, okej. Tror du att det är någonting vi kan hitta här inne? Det känns ju som att det var ganska så här, ja men dra härifrån. Det känns som jag ska lita på. Det känns som att han kommer få ett utbrott. Eller liksom få dåndimpet. Ja. Oh my god. Han vill ju att vi ska gå. There is an open air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside. Ventilation ska vi in i då. Save your spot. Ja. Ah. Så när man är på sådana här ställen så kan man spara då? Ja. Okej, så nu ska vi in i ventilationen. Vad är det här då? Jag får inte fokusera. Jag fokuserar på fel saker. Ja, Emil, vi måste vidare. Det här spelet är inte allt läskigt. Jag har ju inte, Det har inte hänt någonting. Jag är knappt rädd än en gång. Vi kanske är lite oroade. Ja. På sin höjd, men rädda är vi ju inte. Och jävlar, det är någon som vet dig. Det är precis som Victor efter varenda sketch vi har spelat. Ja, exakt. Your hair was beautiful. Your tail is beautiful. Vad är det så? Oj, jävlar. Är det någonting som kommer närmare?
Jag vet inte. Nej, Emil. Nej. Oj, varför är det så mörkt här? Jag vet inte. Vad är det som lyser rött? Vänta! Oh, okej, okay. Jag trodde det var någonting som kröp mot oss. Oh, Jesus Christ. Jennifer, får du så här posttraumatisk stress av de här gångerna? Ja, definitivt. Alltså det här är ju ett perfekt ställe för en jumpscare. Ja, det är det verkligen. Oh, shit, gitarrsolo. Oh shit. Nej, men gud. Det är ju en av våra vänner. Nej. Det är inte Boxsten. Nu har vi sett allihopa utom Boxsten. Det är Joel. Ja, det är Joel. Hon står och spelar sin elgitarr. Som han alltid gör. Som han alltid gör. Okej, jag antar jag ska hoppa ner här. Det måste det ju vara, ja. Cool. Tycker den upp när du crouchar bara? Ah, requires backstage pass. Det vill jag ha. Okej, vart ska jag nu då? Fred, du skulle ju, vet det? Den skulle ju berätta för oss vad det var vi skulle göra. Oj. Okej, den bara... Nej. Var det att vi skulle... Oh, Jesus Christ. Vi ska hitta the main entrance. Ja. Och han sa att han skulle guida oss. Men skulle vi... Gud, vad är det som... Ja, ah, nej. Men var det att... Vad är det som händer, Jennifer? Utan? Jennifer! Nej! Oj, jävlar. Det är någonting som krossas eller någonting. Ska jag släppa ut honom? Ja, var det inte det? Det står ju olika... Där deras olika där folk. Eller vem det är liksom. Är, står ju ovanför... Här, det, ja, exakt. Här är hans. Ja. Oh my god. Jag vill ju typ inte släppa ut honom. Vi vill ju ha kvar honom där inne egentligen. Här är the big star. Okej, okay, convenience counter. Ja. Free Eddie. Okej, okay. Find a Freddy photo pass. Just det. Vad sa de? Convenience counter tror jag det var. Alltså det är så här små ljud överallt. Kan de bara ta och lägga ner? Kan de bara ta det lugnt? Åh, gud. Är det någonting som kommer här nu? Alltså, det är ju någonting som händer i det där rummet alltså. Ska det inte vara... Vänta, är det inte den här boxningsmannen? Det har vi honom, det är boxningsmannen! Montgomerygator! God damn! Eller vänta, så M-O-N-T-G-O... Boxningsmannen! Okej, jag antar ju att det är hit vi ska. Ja. Är det där kanske? Det måste ju vara där. Ja. Där! Va? One free photo pass. Ja, exakt. Tackar. Obehagligt. Ja, det här är lite äckligt. Ah, fint. Okej, okay, då kan jag... Nu kommer jag säkert inte komma in här längre. Jo, okay. Oh, titta här. Det är jag som spelar just nu, men vi kommer switcha lite. Oh jävla, han var så jävla när. Climb back into my chest cavity. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path. Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel. Rimligt ändå. Ja, det är en rimlig önskan skulle jag säga också. Så nu ska vi klättra in inuti Freddy. Bots cannot find Gregory when he's controlling Freddy. Okej. Men det är ändå så konstigt. Jag trodde att det här var Freddys ställe. Och sen så får han får ändå inte gå runt där. Han är typ som fånge i sitt eget liksom mansion. Exakt. Get to the main lobby of the pizza place. Utility tunnels. Just det var ju dit han sa. Jesus Christ. Okej, nu är det väldigt... Det är väldigt, väldigt mörkt här nere, Emil. Det var någonting där längst ner. Nej, okej, det var en lampa. Okej, jag ber om ursäkt. Vad är det? Ja, det är en liten städarrobot. Hej. Ja, det gör ditt jobb bra. Ja, det är bra. Du kan det du kan. She's down here. We have to go back. Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight. Det är sjukt att han känner sig säkrare att vara inuti den här obehagliga roboten än att prata med liksom the security guard. Alltså jag litar ju mer på the security guard. Väldigt mycket mer.
herregud. Ah, okej. I feel you are broken. Don't worry about it, I'm fine. No, I feel that something is wrong. Va? Vad du, broken? To the first aid station. Nej, men va? No time. Nej! Va? Nu, men vad är jag här nu? Jaha, den springer av sig själv. Nej! Enter first aid. Varför då? Nej men gud. Han kommer ju döda mig. Ja, det kommer han ju. Okej, men in där i den där då, I guess. Åh, nej gud. Nej! Okej. Freddy, you're supposed to be on lockdown. Officer Vanessa, I do not know how I got here. Well, you totally blew it tonight, girl. The system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. Riktigt sämst, alltså. Just one more thing to deal with. I apologize. Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Alltså, now go back to your room. Hon vill väl bara att vi ska ut därifrån. Exakt. Det är väl det vi vill också. Ja. Det är det jag tänker med, att säga varför är vi så rädda för henne? I said nothing. I will keep you safe. Let us go. Det känns som att Freddy hela tiden vill hålla oss här inne ju. Det ja. Kan vi inte, det är inte bra. Okej, okay, nej. Oj. Low power. Okej. Okay. Jag måste ha batteri. Men säg någonting då, hur gör varför jag? Varför berättar han ingenting? Vänta, boxningsmannen får inte gå in här. Oj, oh, yeah. Oh, det här är speciellt avsett för inte boxningszon. Just det. Nej, men nu har dog han nu. Så vi kan inte använda Freddy mer förrän nästa timme. I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your fast watch in case you get into any trouble. I don't know if I can. Nej, nej. Gud. Men alltså, nej, det var någonting som sprang. Det är någonting som springer där. Det var en sån robot. En städningsrobot. Ja. Ja, okej. Okej, här är en spargrej i alla fall. Ja, det är ju bra. Lobby. Ja, titta. Nemas problem. Vad vi kan. Pissenkelt. Det här är inga problem. Oh, nej, vill nej, du, nej. Är det din tur att börja spela nu igen? Nej, när du öppnar det här. Jag känner att det är din tur. Du känner att det kan vara jag nu. Ja, men nice. Okej. Okay. Är du beredd, Emil? Nej, men ja. Vänta, andra hållet. Vänster. Där. Oh my god. Så du kan välta vad saker. Vad hela friden? Ska jag välta det här? Nej. Gå längre in, tror jag. Du kan välta någonting här som distraktar henne. Där. Testa om du kan gå förbi henne. Hon kanske inte märker dig. Åh, fy fan! Åh, herregud, jag var inte beredd på att det skulle komma så snabbt. Jennifer, vad gjorde du för någonting? Jag fuckade upp, Emil. Finns det någonting vi kan ta här? Nej. Smart. Okej, okay, så in i rummet nu, in i rummet nu. Vänster. Okej, okay, nu har hon gått in där till höger. Okej, okay, så om den där lilla crouch-symbolen är blå så kan de inte se dig och ingen har sett dig. Om den är gul så är det att en robot tittar på dig just nu. Är den röd så är det att du är upptäckt. Okej. Okay. Åh, fy satan. Okej, okay, men då springer vi in. Höger? In. Är det inte in här? Okej. Okay. Eller? Jag tror att hon är där inne. Jag tror att hon är åt andra hållet. Okej, okay, bra. Vi ska inte åt det hållet. Vi ska detta. Dusch eller dusch. Sen in där. Och sen till höger då. Längre fram. Och kan du gå höger här? Nej, okej. Okay. Då ska du till vänster. In där. Men jag tror du måste vara snabbare bara. Nej, crouch. In där och sen croucha. Okej. Okej. Det här gick ju hon bra. Hon är bakom dig nu. Nej, men det går ju bra. Titta vad fint det går. Ska jag in här? Nej, bakom dig. Nej, du går inte. Du går fel. Och sen höger. Okej, okay. Ja, bra. Jag tror att du... Nu. Gud. Okej. Okay. Så. Ja, nu är det lugnt. Shift så springer du. Shift springer jag. Det känns som att då kommer vi behöva springa nu här snart. Ja, det känns ju som det. Okej. Okay. Ja, okej, okay, bra. Är det vänster eller rakt fram här, tycker du? Jag vet inte. Vi kan testa och se om vi kan gå in här då. Åh, fy satan. Okej. Okej. Åh, jäklar. Jag slutar croucha.
Är det är det ögon? Nej, det var lampor. Okej. Okay. Det är lugnt. Bockstensfritt även här. Bockstensfritt, nice. Rökigt, bockstensfritt. Eller även onice. Ja, just det. Det är ju bocksten vi vill ha. Det är ju bocksten. Ah! Jennifer! Bocksten! Spring över! Nej! Spring över! Oh my god! Spring! Du kan inte springa. Robin! Nej! Höger! Höger! Okej, men vi kör! Vi kör, vi kör, vi kör! Kom igen! Nej! Ah! Jag kan inte springa! Jag kan inte springa mig! Jag kan inte springa mig! Okej, nu kan jag. Nu kan jag. Nu kan jag. Nej! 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 Springa! Nej! Nej! Okej. En gång till. En gång. Vi kör. Ja. Nej. Okej, spring, spring, spring. Okej. Du kraschar. Jag är fel. Jag är fel. Vänta, nej. Spring. Helvete. Helvete. Fuck, fuck, fuck. Nej. Spring, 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 spring. Nu. Okej, mot lobbyn. Mot lobbyn. Okej. Och sen chilla lite. Chilla lite. Ja, nej, det kommer hon också. Och sen spring. Andra hållet. Andra hållet. Gör det du, Emil. Gör det du. You can do this. Okej, okay, så rakt fram här. Sen så kommer boxningsmannen komma och försöka ta oss. Ja. Och han är vi inte rädda för länge. Vi är inte rädda för boxningsmannen. Inte nu. Just nu i alla fall. Nej. Vi har sett honom innan. Okej. Okay. Han imponerar inte på oss. Spring. Jag antar att vi ska hit i alla fall. Det känns ju som det. Där kommer hon. Ja. Okej. Okay. Åh, bra Emil! Bra! Åh, Emil! You can do it! Nej, nej, då. Nej, nej! Där. Nej! Och sen upp här kanske. Ja, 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 ja. Okej, chilla, chilla, chilla. Nej. Och jag är klar. Och jag är klar. Kan jag stänga? Vad stängde du? Oh, Jesus Christ. Security office. You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency. As long as the doors stay closed, which they will. As long as there is ample power. Alltså när han säger sådär, då fattar jag ju att det inte kommer att vara. The power is only at 15% and they're pounding on the door. How am I gonna get out of here? Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There, you can now activate security protocols. Okay. Okay. Your fast watch is now connected to the security camera system. Those boxes on your minimap are nearby security cameras. When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons. Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby. Kameror här som vi kan se. Okej, där går. Jäklar, där går. Åh gud, hon haltar också. Så då, jag borde kunna gå ut här. Där kan du säga, va? Nice. Fem nätter hos Freddy. Hallå! Hallå! Little Freddy. Oj, hi. Är det på väg att... Ja, om hon kommer så kanske vi kan gömma oss där. Just det. Är det här hon går runt, eller? Jag tror det. Kan vi... Där. Det... Där, är det här in hit vi är, liksom? Är hon... Det känns som att... Där! Oh, där är hon! Ja, oh, bra. Bra, bra, bra. Fan, vilken fast thinker, Emil. Ja, men jag är ju uppväxt med Viktor. Ja, just det. Så du behöver gömma dig snabbt. Nu är hon inte här. Nej. Jag är där, så jag ska runt... Ah, okej. Okay, det är det den lilla pilen okay, nu, är. Okej, okay, jag går nu, tror jag. Hon borde ju fortsätta gå framåt där. Där, ja. Skräp. Hon är, vad äter hon? Jag vet inte. Hon är en robot. Varför ska hon äta skräpet? Okej, okay, bra. Oh, nice. Okay. In i mörkret. Oh. Okay, nu, ah, nu är vi tillbaka i... Nej, inte nighttime protocols. Vad som helst, inte nighttime protocol. No. Wait, I'm still here. Now what am I supposed to do? You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m. Va? Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. Vadå öppnar? If there is another way out, I will help you find it.
I den här utgången som vi precis... Så det där är det vi precis missade. Oh, att vi skulle springa ut därifrån. Tänk dig... det är något... Det är en robot. Ja, det är en robot. Okej. Security bot. Tänk när han Fred... Vad heter han? Gregory. Kom hit. Det här var tidigare på dagen. Han bara sprang in här. Oh my god! Och sen nu liksom så är han helt fast här. Ja, nu går han omkring här ensam. Ah, shit. Ser man? Jag ser kameror här också. Kameror. Okej, så det fylls på för varje litet rum vi här i. Jag vill se mig själv i kameran. Ja, exakt. Varför det är som när man är ett barn och är på ICA. Ja, precis. Och man kollar i den här lilla kameran när man går in genom dörrarna. Klick. Kolla, nu står jag bredvid den här röda grejen. Ja. Här är jag. Ja. Varför är jag inte med på kameran? Är du... Kan du vänta. Vara att det... du vet? Jag är död. Jag är död. Okej. Okay. These turnstiles require a complimentary pizzaplex entry pass. There should be one located near the main entrance. Okej, så där den där stora dörren. Det är här. Get a complimentary entry pass. Ja. Alltså alla de här robotarna, varför är de... Gud. Ska vi savea? Kan vi savea på samma ställe? Där kan vi spara. Nice. Men vi tar en sån här biljett första. Ja. Okej, nu borde vi kunna gå in här. Ja, vi måste gå. Okej, mitten. Main entrance. Gud vad de är störiga. Låt nu bara komma in. Jag är ju fan biljett. Ah, superstar. Nej, där är hon. Där är hon. Oj, shit. Customer service ska vi till. Där är hon. Okej, hon går upp trappan där. Customer service. Kan vi se customer service? Vi har inte varit vid customer service innan. Free mystery prize. Ooh. Gadinky well, donk. I'd like that. Gadinky donkey time. Där fanns det, alltså vid free surprise så fanns det ett sånt där litet paket där vi har fått våra pass innan. Ja, där har vi det. Och här är customer service. Okej, men vi kanske kommer komma till free mystery prize sen. Ja, det får vi väl hoppas. Vi ska hit i alla fall. Var hon där uppe? Eller? Hon gick upp för den trappan, ja. Den som vi ser precis där. Ja, där uppe går hon ju. Åh, fy fan! Nej, men gode gud, vad gör den? Vad gör den? Ska han börja ge? Släpp, lägg av! Åh, Jesus Christ! Lägg av! Nej, nej, nej! Nej! Men lägg av då! Spring, Emil! Jag har inte gjort någonting! Nej, hon kommer mot... Nej, nej! De har omringat oss. Okej, Pia. Åh, Jesus Christ. Nej! Gud, låt mig vara av! Jag har inte gjort någonting! Nej, men... Oh my god! Vad håller hon på med? Jag har ingen aning om vart jag är på väg nu. Nu är vi lost and found, Emil. Vänta! Det känns som att den customer där skylten... Service. Oh, nej men! Det känns verkligen... Hon sa ju att your family is looking for you. Det känns verkligen inte som det, att det är det de gör. Jag missade vad jag skulle göra också. Men snälla. Det var... Åh, herregud. Okej, men vi springer tillbaka och lyssnar igen. Men jag tror inte vi kan höra det igen. Kan man se det på typ tasks? Det var någonting glam... Där kunde jag gömma mig, fan. Det var något glam rock gifts typ. Och jag skulle hacka ut. Här. Oh, nice. Oh. Okej, men bra, då vet vi att såna här saker kan man gömma sig i. Nej, men jag är gömd här! Nej, men lägg av! Men gud! Lägg av! Låt mig vara! Jag är bara ett barn! Nej, där är den också! Jag är bara barn! Jag är bara ett barn! Låt mig vara! Jag vill hem! Okej, vad har vi inte varit? Okej, framåt där kanske. Superstar Date Car Pickup. Glamrock gift! Det var någonting här jag skulle göra. Ni ska till Free Mystery Prize, skrev någon. Ja, men bra! Free Mystery Prize vill vi till. Nej, vänta! Det står någonting där! Vadå? Nej, men vad fan! Åh, gode gud. Åh, men hon ser inte. Okej, det... Okej. Oh my god, låt mig vara. Jesus Christ. Nej! Men seriöst! Men gud! Nu finns... Oh my god. Nej.
Ja, just det. Om vi smyger här bakom. Har de dragit nu eller? De där är fan helt, de där är fan helt dumma i huvudet. De är sjuka. Okej, okay, men okay. Det verkar ju som... Ja, de är borta. Ser det vänta, väl... här är jag. Där är jag. Åh, oh, herregud. Nej, de kör på där. Men bara och han... jag ska in i ett rum här bredvid. Just det. Äckligt. Alltså, ja, äckligt. Ja, oh, här är det. Varför okay. skulle de spela den här äckliga musiken i ett litet pizza place? Jag vet inte. På natten, det är ingen här. Exakt. Det är bara den stackars security guarden som vi hatar av någon anledning. Är det där Victor eller Joel som jagar oss nu? Det är Joel som jagar oss nu. It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet? Lame. I am sorry, Gregory. I am truly sorry. För vad? Vad är han ledsen för? Okej, vi skulle hacka ut vår biljett och nu har vi fått en magnet. Okay. Jag tycker att vi går tillbaka till där vi var. Det känns som att vi nice. Säkert kan använda den här magneten till någonting. Ja. Ändå. Han ser det. Okej, okay, nej, han ser. Chilla. Jag är bara ett barn. Jag är bara barn. Du är jag bara barn. Barn. Jag är bara barn. Lämna honom. Lämna oss för. Vi är bara små äckliga små barn. Sjukt att jag kunde gömma mig där inne. Ja, det var jag hände av en liten slump det där. Ja. Ja, men titta. Åh, men jäklar, vad nice. Det här är ju ett prime time gömställe, Emil. Prime time? Prime time. Okej, okay, hur är det någonting med den här grejen som är precis bakom dig där? Här. Nej, ja, den där. Är det något? Oj, nej. Åh, oh, nej, förlåt. Det där var ingen. Jennifer! Förlåt. De enda som jag har någon sorts förtroende för är ju de... riktiga människorna. Ja, exakt. Och, det är de man känner att de är de goda. Men av någon anledning så är han Gregory liksom så här, han bryr sig inte om dem ju. Nej. Kan jag gå in i lossen? Han är ju bara ett litet idiotbarn. Det här barnet som vi är. Ja. Han litar ju på Freddy mer än liksom en normal människa. Ser du här? Keep magnets away from this machine. Åh, jäklar! Vi har fått en magnet. Emil, vi kan göra det här. Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass? That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony. The okay. second floor balcony. Där har vi ju varit väl. Det känns du som måste att vi var där vi flydde. Typ. Ja, exakt. Då ska vi på dagis. Vi är liksom här typ. Just det. Nu. Åh, oh, jäklar. Låt mig vara. Snälla någon. Jag är bara ett barn. Jag är bara barn. Litet barn. Och vi ska till daycare. Jag är bara barn. Litet barn. Här är det ju. Okej, var är hon då? Jag ser inte henne alls. Nej. Okej, det känns ju lite oroande. Jo, hon kommer där. Oh, okej. Okay. Kommer hon mot oss? Ja, oh, hon kommer mot oss. Nej. Snälla. Oh. Okej, okay, bra. Hon vänder sig inte hitåt. Okej, hon har stannat. Hon lyssnar alltså, efter vad jag säger. Helt seriös. Hon är fan helt sjuk i huvudet. Joel går. Bra. Joel går ifrån. Bra. Iväg. Det känns för som... det här är väl balkongen då? Ja, det måste det ju vara. Daycare. Är det... där. Ja, där. Varför är det oroväckande musik? Jag vet inte. Det känns som att de bygger upp till att det ska hända någonting helt jävla sjukt. Ha! Nej. Jag kollar ändå. Är det som lyser där? Ooh. Ja, det är en väska till. Ooh, I'm a bit of a bag collector. Oh, yes. Oh, I like my fashion. Give us some Gucci, of that. This is vintage Gucci, you know. Det är en sån där laddgrej som han var i. Freddy. Kan vi hitta... står kanske lilla Freddy där? Nej. Ah, det är en sparsak, ja. Bra. Antar jag att du ska in där till höger. Ja. Den där stora grejen. Da. Men det var ju lugnt där. Vi såg ju det istället. Vi har sett det. Det är ingenting här, nej. Det var det här stället vi såg på. Här är det lugnt. Tror jag. Här är det lugnt. Det är lugnt här. Gregory, I am unable to reach you. Check the daycare security desk for a security badge. Then let me in. Okej. Okej, en security... eller en sån där desk. Fet musik. Ja, här var det ändå nice. Här kan vi vara. Där fanns någon slide, tror jag. Vad? Där. Ja, där! Oh, slide in for, to fun. Det låter ska jag göra en liten slide to fun? Alltså, I guess. Ja,
Eller nej, de tycker väl ändå att det är helt okej. Oh Jesus Christ. Det var väl kul. Det var ju roligt. Det här var väl jag. Okej, titta. Nej, nej. Okej, vad är det där? Åh gud, vad? Det är Ara. Vad är hela? Det är Ara. Oh, nej. Nej, Ara. Ara, nej. Ara. Nej, vänta. Ska jag tillbaka? Ska jag tillbaka? Jag tror inte du måste möta Ara. Gud. Alltid när man är i boll av med Ara så blir det så här. Exakt, varenda gång. Okej, ta det lugnt. Okej, jag gör bara. Det känns som att du inte vill göra honom arg. Lugn och ro, bara på det. Men... Jesus Christ. Nej, nej. Make a distraction. Okej. Det är där. Så. Iväg. Spring ungefär. Vad? Till säkerhet. Till säkerhet. Det här är inte säkerhet. Det här är väl säkerhet. Eller? Okej. Där, titta. Titta. Jag är säkerhet, Emil. Det är ingen fara. Okej, nu får jag inte springa mer. Det låter ju inte som att han är efter mig. Nej. Utan det här... Okej, jag tror att han är till vänster här. Där, eller? Det där känns ju som det. Det där det gör det ju. Okej, så du är rakt fram typ. Raka vägen framåt. Ja, och sen lite åt vänster typ. Ja, okej, bra. Man ser den ju, den är ju där framme. Och det finns en spargrej där också. Oh, nice. Okej, bra. Bra. Nej! Nej! Vad gör han? Ara! Ara, lägg av! Ara! Han ler också som Ara. Tack, men nej. Okej, make a distraction. Okej. Vänta, bakom dig. Nej, men gud, ska han bara göra det här? Alltså, Ara vill alltid att man ska sitta på sin plats. Han vill ju verkligen så, det. Och så spring. Hitåt, eller hur, Emil? Ja. Ja. Där. Här. Åh, nice! Nice. Nice. Där har vi det. Titta på oss nu. Okej, men då är det någonting mer. Det var väl någonting mer vi skulle ha här. Ja, klicka på det lilla Freddy huvudet. Ja, nice. Jag var ju vid en dörr förut där det stod så här Security Access 4. Just det, precis. Och den hade den lilla skylten på sig där ju. Men då är det ju typ dit vi ska nu då, kanske. Ja. Okej, då måste vi bara ta oss iväg från den lilla sol och lilla Ara där. Okej, nu ska vi öppna dörren för han. Oj, nej. Åh, jävlar, han är arg. Ara, vad gör du? Nej, jag gör dig! Oj, nej, han dog. Nej. Jennifer, nej, vad har du gjort nu? Ja, Jennifer! Åh, fy satan. Nej. Nej. Det är Jonathan. Det är Jonathan, han är här. Åh, nej. Okej, jag bara springer gott. Turn on generator. Okej, inuti lekgrejerna så ska det finnas emergency generators. Okej, jag bara springer rakt där ut ser du intet här nu. Det där gröna. Okej. Nej. Såg du den? Nej. Det gröna som lös. Åh, satan. Nej. Oh my god. Kan använda flick. Fick lampan för att... Ja, exakt. Just det, och då skulle man crawla in i den gröna. Där. Där. In där. Nej, det går inte. Klart så. Bra. Okej, jäklar. Här inne borde det finnas någon grej som du kan... Nu känns det som att han inte ser oss väl. Där är en... Det gick en sladd där. Jag tror att vi bara får leta liksom efter de där där. Rakt fram. Och sen där måste över den här. Det måste ju vara en sån ju. Nice. Okej, jag drar i den där. Okej, en. Nice. Ja, det är flera. Fem stycken. Åh, fy satan. Ser du något, Emil? Nej. Kolla lite till höger. Där är jag. Okej, men då alltså jag Nej. Let's do this. Och man kan stanna i rutschkanan. Yeah, det är ju en bra grej. Höger. Okay. Där, den blå tuben där. Blå tuben. Okej, okay, bra. Blå tub. Den gick uppåt. Den här. Ja. Nej.
Emil, vill du försöka? Ja, jag kan testa. Ja. Undrar om han kan ta sig in här. Okej, jag ska upp i alla fall. Vi ska hitta 5 stycken generatorer och så ska vi stänga av dem. Exakt. Jag tror inte att han kan komma in här, känns det inte som. All the way up. Där har vi... Eller? Och han, där är han, den lilla jäken. Det är Ara! Oh, jävlar. Han simmar i luften. Just det. Gud vad talangfull han är. Ja, verkligen. Han kan ju. Oh, där är det ju en uppgång. Som går upp dit. Just det. Jag tänker att om jag åker ner här och sen springer till den så borde jag kunna... Ta det dit. Hur ser det ut med... Oj. Nej. Oh my god! Ara! Nej, och där är jag. Jag lyser på han. Okej, bra. Jag lyser. Han gillar inte. Men gud. Vad går det? Ara! Ara! Han gör ju någonting annat. Han är sjuk i huvudet. Ja, han har ju låst in mig här. Han stöka kom ner. Och gjorde det här på riktigt också. Ara fuckade upp allting för oss. Nu måste vi köra. Stöka ner, följ kablarna. Ja, okej. Okay. Stöka ner och välj lådor för att distrahera. Okej, jag ska testa att ta den här vägen först nu. För nu kommer vi upp till den andra. Som den som vi har försökt ta oss till. Ja, just det. Ja, jäklar. Okej, en. Ja, nu kan vi vänta. Nu kan vi komma till den där... första som vi var vi också, tror jag. Oh, nice! Nu är vi här. Oj. Okej, det här är folk de två. Följ kablarna. Det är ju det vi... Det försöker vi göra. Då ska jag följa den här, då. Är det... Den där blå tuben där? Nej. Oh, nice! Och 3 av 5. Nej. 2 till bara. Det fixar vi ju. Ja. Det här är inga konstigheter. Här uppe har vi inte varit. Hur mycket batteri har vi? Det är sjukt att du kan liksom hitta här, Emil. Men jag... Du kan det här. Jag känner mig som hemma. Ja. Jesus Christ. Okej, vi tar den första här, upp här. Ja, vi vet ju att nu är det ju relativt chill här i början. Vi kan ta oss in och vara liksom exakt, här. Exakt, nu är vi ju safe. Ja, very good. Och sen högst upp kanske också. Här. Ja, har vi tagit den som vi hittade första gången, den som är högst upp? Ja, nu har vi tagit alla 3 som vi tog sist. Okej, bra. Okej, men då ska vi försöka... Så nu har vi bara nya kvar. Där igen. Ja. Oh, nice! Hur kommer jag dit då? Nej. Det känns som att han är precis bakom ja, oss. Ja, det gör det verkligen. Ja, här. Oh, nice. Okej. Okay. Okay, och sen upp för den här kanske då, eller? Där har vi en sladd på marken. Kom han. Fan också. Herregud. Nej. Oh. En kvion var vi. Jag tror att jag vet i alla fall hur jag tar mig till 3 av de 4. Just det. Ska vi börja med att försöka hitta de vi inte har hittat då? Det är i och för sig väldigt, väldigt sant. Det kanske kan vara något. Just det. För nu har jag tagit en som jag vet. Ja. Okej. Okay. Nu har jag hittat... Du kan inte ta dig in hit. Går. Idiot. Okej, jag går upp igen. Typiskt Aga. Oh! Nice. Är det här är den vi inte har sett innan? Ja. Ja, ah, nice. Okej. Okay. Okay. Bra. Då har vi 2 än så länge. Där är den. Den kommer vi till för att hoppa ner. Okej, vänta. Här nere finns han också. Ja. Ah. Okej. Okay. Okej, okay, efter det här nu så kommer han kunna komma efter oss. Ja, då kommer vi ha gjort en tredje. Nu är det high stakes. Hur är det, Emil? Vänta, jag tror att det är över här. Ja, vad är det? Där. Så. Visst, den sista att den ska vi hoppa ner till. Hur gjorde vi det nu då? Här, ja. Yes. Oh, nice. Så. Oh, nice. Är det den sista? Emil! Yes! Jajamän! Ah! Meet Freddy outside the daycare! Och först ska jag spara. Jäklar. Jag känner mig inte säker än. Nej. Spring. Jonathan kan komma vilken sekund som helst. Men Ara kan bara dra åt helvete. Ja.
fortsättning följer.